Välkomna till ett nytt avsnitt här på Car Explorers. Och idag befinner vi oss i Stockholm på ett Tesla showroom för att titta på nya Tesla Model 3. Eller nya, vi kanske ska kalla det för vad det är, en facelift av en Model 3 som ändå har förändrats på 50% av bilen. Och vi kommer ta ett snabbt varv här runt bilen på den här statiska visningen för att gå igenom alla förändringar som har gjorts. Så häng med oss när vi gör det. Och mer information om priser, räckvidd och liknande, det kommer vi berätta om i slutet av videon. Så häng med oss när vi tittar lite närmare på Tesla Model 3 Highland som den heter nu efter faceliften. Innan vi tar en snabb rundtur här runt den faceliftade Tesla Model 3 så vill vi som vanligt passa på att säga, är det så att ni gillar våra recensioner och vill se fler av dessa, se gärna till att prenumerera på vår kanal Car Explorers. Det tar bara några sekunder men betyder verkligen oerhört mycket för oss. Men nu, låt oss ta ett snabbt varv runt bilen för att lära känna den lite bättre och peka på just ändringarna som har gjort här i faceliftade Model 3. Om vi börjar här i fronten, ja då är det första vi lägger märke till de nya lyktorna som har fått sig en modernisering och blivit lite mer slimmade också. Något som man har lyckats väldigt bra med. Hela fronten har nästan blivit lite mer aggressiv och lite mer sportig. Och även dimljusen kan vi se, de har försvunnit som en separat enhet. Och det är inte bara design det här utan man har även lyckats faktiskt sänka luftmotståndet med några procentenheter. Väldigt bra jobbat där, Tesla. Och om vi tittar då på bilen från sidoperspektivet, vad har förändrats här? Och här måste man nästan ha ett väldigt tränat öga eller äga en Model 3 för att se vad som har förändrats. För det är verkligen minimala förändringar. Det som egentligen kan kommenteras på det är, det har kommit några nya designs på fälgarna, 2 nya exteriörfärger och något annat som inte syns här på utsidan. Det är, eller som finns mer snarare på insidan, det är dämpningen eller fjädringen. Den har förbättrats för att ta upp ojämnheter från vägen ännu bättre och göra körkomforten ännu mjukare. Så det är egentligen de förändringarna vi kan se här från framifrån och från sidoperspektivet. Då står vi här bak på Tesla Model 3, eller den faceliftade varianten Highland. Och vad är det som har förändrats här? Jo, det är återigen baklyktan som har förändrats. Nu är den som en enhet, tidigare var det 2 enheter kan man kanske säga och det kommer vi se när vi lyfter bagageluckan. Men innan dess, en annan liten förändring. Tidigare så hade man en Tesla-logga eller Tesla-emblem här bak. Nu står det utskrivet Tesla. Och låt oss då titta på bagageutrymmet då. Och titta gärna att lyktan hänger med då och som en enhet nu här i faceliftade varianten. Och tittar vi på bagageutrymmet, ja då kan det tränade ögat eller den Model 3-ägaren se att vi har fått lite mer utrymme, speciellt här på sidorna. Och det är ungefär faktiskt drygt 30 liter mer man får plats med här i bagageutrymmet i den faceliftade Model 3. Välkomna in här till nya Tesla Model 3 eller faceliftade Tesla Model 3. Och vad är det då som har förändrats? Jo, det är en hel del. Egentligen så har hela instrumentpanelen förnyats eller moderniserats lite och man kan se att det finns en viss skillnad. Men det som faller oss mest i ögat det är nog ändå interiörbelysningen som går längs med hela kupén och ger verkligen ett väldigt trevligt intryck här inne i bilen. Och vi undrar, har man sneglat lite på vår favorit när det kommer just till interiörbelysning, Mercedes? Oavsett så har man gjort ett väldigt bra jobb. Och just temat minimalism, det fortsätter här även i faceliftade Model 3. Och det syns kanske tydligast just här på ratten. För här har vi inga spakar eller reglage bakom utan allt har flyttats till själva ratten. Så till exempel blinkersen, det har jag här på ratten. Så nu använder jag det. Gillar man det eller gillar man inte? Ja, det är väl en smaksak. Tittar vi på infotainmentsystemet eller själva skärmen. Den har inte ökat i storlek. Den är av samma storlek. Det är hårdvaran som har förändrats. Man har lagt in en ny skärm som har bättre skärpa och bättre responsivitet. Och sist men inte minst, centerkonsolen. Man har ju fått lite feedback från sina kunder att man vill höja premiumkänslan i bilarna och det har man verkligen lyckats här i nya Model 3. Speciellt nu när jag öppnar här förvaringsutrymmet så kan man verkligen känna att det känns väldigt mycket mer premium nu än det gjorde tidigare. Och sist men inte minst några ord om ljudsystemet. Man har uppgraderat det också från 14 högtalare till 17 högtalare och egentligen är också själva systemet i sig
nytt. Så väldigt mycket nytt här i interiören, inte bara det man ser utan det man hör också. Då sitter vi här i baksätet och vad har förändrats här? Jo, man har förändrat baksätet en del. Man har fått till en lite bättre lutning här och lite bättre stöd för benen. Där sätet har kommit kanske en bit högre upp. Så jag har lite bättre stöd för benen. Inte helt perfekt än, men speciellt om jag sträcker på mina ben, då har jag ändå helt okej stöd för benen. Så det är helt klart en förbättring här jämfört med pre-facelift, om man kan säga så. En annan förbättring eller någon förnyelse, något som är helt nytt, det är den här skärmen som jag har framför mig. Jag kan styra fläkthastighet, jag kan styra var det ska blåsa, jag kan styra sätesuppvärmning, jag kan lyssna på musik och jag kan titta på film eller YouTube om jag så skulle vilja. Så det är helt klart mycket bättre entertainment för de som sitter här i baksätet. Och Tesla har jobbat väldigt mycket med att få ner ljudnivån utifrån här inne i bilen. Så till exempel har man lyckats få ner vindbrus eller oljud från vindbrus med hela 30% jämfört med Model 3 pre-facelift, vilket är en ganska ordentlig förbättring. Allt för att öka körkomforten och premiumkänslan här i nya Model 3. Räckvidden för den faceliftade instegsmodellen har ökat från 491 till 513 km och priset inklusive destinations- och dokumentsavgiften är 519 000 kronor. Long Range-modellen har ökat räckvidden från 602 till 629 km och priset börjar på 609 000 kronor. Model 3 har blivit ett ännu mer svårslaget val sett till pris, prestanda och teknik, nu även med en bättre premiumkänsla.